Då har klockan slagit 10 och jag vill välkomna er till detta seminarium, detta panelsamtal som kommer handla om tunga fordons omställning. Och jag heter Fredrik Svensson, jag jobbar som hållbarhetsansvarig på Sveriges åkeriföretag. Och vi ska nu prata då som sagt om omställning av tunga fordon, för det är ju så vi måste, som vi alla vet, minska utsläppen av växthusgaser för att vi ska kunna nå de målen som är uppsatta i Parisavtalet. Och därför behöver vi fasa ut användningen av fossila drivmedel och ersätta med el och andra fossilfria alternativ. Och med oss här idag för att diskutera hur vi ska kunna göra den här omställningen så har vi ett antal experter från fordonssidan och drivmedelssidan. Och det är då Robert Selek, Volvo Lastvagnar Sverige. Och sen har vi Katarina Kvist från Scania Sverige. Vi har Per Hildenstrand från Mercedes-Benz Lastbilar. Vi har Johan Söderberg från Circle K, Patrik Johansson från Preem och sen så har vi från Gasum så har vi Mikael Lindström som är ersättare för Charare som tyvärr har blivit sjuk. Och hur ser vi då ut när vi tar nulägesbild över omställningen? Vad finns det för olika alternativ att välja på om man vill bli fossilfri? Vad säger du, Johan? Vad har vi för alternativ att välja på? Ja, det finns ju en mängd alternativ. Vi har ju under många år jobbat med, vi har ingen egen produktion, så för oss är det naturligt att ha en bred palett av drivmedel. Och det finns det idag många tekniker. Det är väldigt viktigt att vara teknikneutral, men om man tänker det vi ser nu då, just här där vi är här och nu, så ser vi två tydliga trender. Och det är flytande, mer förnybart i flytande, höginblandat. Och sen så elektrifiering, det är de två tydliga spåren vi ser just nu. Så, men man ska vara beredd på en föränderlig portfölj och nu är det de två spåren som vi ser som tydligast. Mm. Och Mikael, du ersätter gasen då. Vad har gasen för roll i den här omställningen? Gasen är en stor gasaktör på marknaden som både producerar och distribuerar biogas till både transportsektorn på tung trafik och lätt trafik. Men vi jobbar även marint och inom industrisidan. Och det vi ser just nu är ju att vi har en stark utveckling på gassidan. Vi erbjuder ju då både för tung trafik, både flytande och komprimerad biogas. Och om man kollar där på utvecklingen på antal stationer och sånt framöver, hur ser det ut där med gasen? Är det något som fortsatt växer? Blir det fler och fler ställen som man kan tanka på fortfarande? Absolut. I dagsläget finns det ju ungefär 3000 gasbilar, tunga gasbilar på våra vägar, svenska vägar, och det växer ju stadigt hela tiden. Kunderna har ju en bra nätverk att kunna tanka, och det nätverket som finns idag från Malmö till Luleå täcker ju kundernas behov och de är tillfreds med det, men vi är ju inte nöjda på det sättet, utan vi har ju en plan att kontinuerligt bygga ut vårt nätverk och förtäta det ytterligare så att kunderna får ännu bättre access till flytande och komprimerad biogas. Och även en produktion har ju gasen. Vi ökar vår produktion så tillgången till biogas är god, ska jag säga, kommande åren. Du nämnde där både flytande och komprimerad biogas. Kan du för de som inte är så väl insatt i gas förklara lite vad skillnad? Vad innebär flytande gas egentligen och varför gör man det? Ja, det är så här att biogas är ju en molekyl som heter metan. Det är vårt enklaste kolväte. Och det finns nästan bara naturligt i gasform. Och då komprimerar man dem i trycktankar i 200 bar och kan få med sig en betydande volym. Men däremot om man kondenserar gasen och gör den flytande, då blir den kall och håller den vid ungefär 160 graders temperatur. Och då får man med sig 600 gånger mer energi på den motsvarande volymen. Så man får en betydligt bättre räckvidd och mer energi med sig på fordonen om man gör den flytande. Men då pratar man om flytande biogas då. Och vi tycker såklart att det är väldigt kallt, men vi tycker också att det är det coolaste bränslet såklart. Just det, så att om man vill köra lite längre transporter, lite mer energikrävande transporter, så kan flytande då vara ett bra val. Ja. Patrik, ni på Preem, ni producerar ju bland annat HVO. Mm. Mm. Och hur ser ni på den utvecklingen framöver med tillgången på förnybara alternativ här på marknaden? Jo, men vi satsar ju jättehårt på att utveckla den produktionen och rampa upp ordentligt. Just nu så vi startade i höstas och hade den första HVO100 svensk producerade på plats då. Nu har vi ungefär kapacitet för 330 000 kubikmeter. Men redan 2027 så kommer vi rampa upp med ytterligare en ny anläggning i Lidkyl.
som kommer ge oss ungefär 1,2 miljoner kubikmeter till HVO100. Så att, och sen då slutmålet är ju då 2035, 5 miljoner kubikmeter förnybart. Så att det kommer att finnas HVO på marknaden, och vi, alltså HVO100, och så vi satsar ju stenhårt på att utveckla den produktionen då. I första hand 2027 kommer vi att få en riktig upprampning, och sen mot 2035. Just det. Mm. Och hur ser vi här på efterfrågan på HVO100? Egentligen fråga till både dig, Patrik, och Johan. Liksom, är det något som har förändrats här efter man sänkte reduktionsplikten här vid årsskiftet? Ser ni några förändringar i just efterfrågan på höginblandat? Jag kan börja. Vi ser en kraftig ökning av efterfrågan nu. Och det är klart, det kommer väl också i takt med att man ser att våra produktionsplaner ökar, och det kommer finnas svenskproducerat HVO. I vårt direkta närområde, och där ser vi också i och med det att fördelen är att man behöver inte byta fordon, utan man byter bränsle, och så har man ett koldioxidneutralt bränsle då. Så att det är en jättestor fördel med HVO100. Johan? Jo, men vi har hamnat i en situation där reduktionspliktens den dramatiska sänkningen som vid årsskiftet, som väl behövdes av ett skäl, av drivmedelsprisskäl kanske, för att korrigera oss mot övriga Europa, men det fick ju också en effekt på den totala liksom balansen mellan drivmedel, och vi vet också nu att det här kommer att gälla ända fram till utgången av 2026. Så det betyder att just nu så vet vi att det kommer, eller det vet man, det högsta sannolikhet kommer inte att hända så mycket fram till det datumet. Och då betyder det ju att det vi vet nu är att det vi har med HVO100 är ett bra alternativ. Det finns produkter, det fanns plötsligt ett överskott i Europa på produkter när Sverige abrupt stängde ner den här. Så det är klart att det finns mycket mer HVO just i närtid. Så det är en väldigt viktig resa. Men parallellt med det också, som man då vet när vi har efter årsskiftet, det är ju HVO100, efterfrågan ökar. Men man märker också att elektrifiering är väldigt tydligt, har blivit än tydligare. För det är också någonting som vi verkligen vet, att här har vi politiska medel. Och vår bransch och vår vardag styrs ju mycket av det. Så därför så har vi valt att gå stenhårt på elektrifiering sedan några år och bygga ut det kraftigt. Och vi kommer ju snart att fira då, när vi går i mål här 30 september. Då har vi gått i mål med, kommer vi ha 26 stationer med över 100 laddplatser. Champagnen är i taket, tjalala, då ska vi bara fira. Då är det superhärligt. Så det, liksom, det ser vi fram emot. Och det är en enorm, och det är bara början. Sen så fortsätter det rulla ut. Så att HVO100, högre efterfrågan generellt sett, och elektrifiering. Det är väldigt tydliga spår, ska jag säga. Är det HVO100 då som ni tror gäller framöver för HVO:n, eller kommer det komma tillbaka en låginblandning också framöver? Om ni siar lite, vad tror ni? Jag kan fortsätta. Vi är helt övertygade om att det kommer att komma tillbaka en ökad låginblandning igen. För det finns så många regelverk inom EU som pekar på det. Att när vi kom in i 2027 så är vi i princip tvingade att ta en högre inblandning för att klara ESR och de typerna. Så att när vi kommer in i 2027, då är fram till dess är mycket ovisst, men då ska vi komma in i nytt att hantera effort sharing regulation. Vi kommer också att ha ett ETS2-system, så då kommer det hända ganska mycket bumpigt på prissättning och sånt. Så att, som jag sa, fram till dess så sitter vi trygga i båten och väl eftersöker massor med information som vi vill ha, som jag tror alla här vill ha, men vi har dem inte än. Kan du bara förklara lite kort där vad ETS2 är egentligen och vilken påverkan det kommer att få på marknaden? Ja, det finns ju i Europa idag ett sätt där man handlar om utsläppsrätter. ETS heter det idag, och det är ju då framförallt idag för energitung industriproduktion som omfattas av det. Våra transporter som vi omfattas av, vi som står här, omfattas inte av det idag. ETS2 ska då täcka den delen av alla Europas länder också. Och då betyder det att vi som ska sälja det här drivmedlet, vi behöver då hantera det här på ett klokt sätt. Ett datum väldigt nära i tid, sista augusti, då ska vi lämna in planer till Naturvårdsverket som ska stämpla att det är okej, ni har koll på läget. Och det gör vi redan nu för att 2027 var igång. Och då kommer det att betyda att vi behöver köpa, för varje fossil liter vi säljer behöver vi köpa utsläppsrätter. Och det är ju någonting som kommer att komma ut på priset på diesel, helt enkelt. Sen ska man komma ihåg att 70%-målet gäller ju fortfarande. Yeah. Vi ska sänka CO2-utsläppen jämfört med 2010 års nivå till 2030. Och ska vi klara det så behöver vi ju höja den här reduktionsnivån på totalen. Men vi behöver också ha då mycket mer HVO100 ut i marknaden. Så att, ska vi ha en chans att klara det så behöver man göra båda delarna. Nu pratar flera olika typer av drivmedel här. Om vi går då till fordonen. Hur ser utvecklingen ut där framöver, och vad finns idag att använda för typ av fordon? Vi börjar med dig, Robert. Ja, jag skulle säga att vi på Volvo har ju satsat på flera olika teknikspår, och det är egentligen det som är kärnfrågan. Man,
framåt i tiden så kommer det inte bara vara ett bränsle som dominerar, utan det kommer vara flera olika bränslen som jobbar ihop för att vi ska nå våra fossilfria mål egentligen. Och det ena är ju att vi kommer fortsätta jobba med förbränningsmotorerna, våra dieselmotorer som är både anpassade för HVO, vanlig MK1-diesel, även RME, och göra dem ännu snålare i framtiden. För det måste vi ha på många tunga transporter framöver. Det går inte att ersätta alla transporter med de nya teknikerna som finns, till exempel elektriska lastbilar, där vi har idag ungefär 450 bilar registrerade på Volvo. Men vi vet att vi är inte inne i alla segment med den tekniken än. Det kommer att komma framåt. Och vi kommer ju även naturligtvis komma med vätgastekniken här då i en närtid då, där vi ser att det är de stora teknikspårarna som kommer jobba ihop helt enkelt. Katarina, ser ni på Scania, delar ni den bilden eller har ni en annan plan framöver? Nej, men vi ser ju inte heller att det bara är ett spår, och framförallt liksom under de närmaste kommande åren. Och det gör ju det svårare förstås för alla som vill investera och satsa. Det krävs en, kanske, att man undersöker lite mer noga. Det är inte bara att gå och köpa en dieselbil som man alltid har gjort, utan man kan utvärdera var någonstans skulle man kanske kunna köra på el. Och vi satsar också mycket på biogasmotorer och också ha kvar en bränslesnål förbränningsmotor. Jag kan ju tycka att HVO som ni pratade om är ju framför allt oerhört viktigt för den rullande flottan som är redan nu. Och Per, på Mercedes då, hur tänker ni framåt på utvecklingen där? Ja, men vi delar ju samma i mångt och mycket skulle jag säga. Alltså, vi har samma teknikutvecklingsspår också. Vi har vår batteriburna el som finns tillgänglig. Vi har vätgasen på gång i några olika former som vi pratade om tidigare, både flytande och komprimerad. Och sen så fortsätter vi att utveckla våra förbränningsmotorer fram tills dess att de inte ska vara kvar igen. Så att syftet är ju liksom, vi måste ju, oavsett teknikspår, vi måste ju bygga bilar som både är hållbara och gröna, och de ska vara kostnadseffektiva. Vi kommer aldrig lyckas om vi bara fokuserar på det ena, utan det måste komma båda två. Om man nu då vill ställa om och satsa på någon ny teknik, finns det några incitament på plats för att underlätta den här omställningen? Katarina? Ja, men om man vill köpa nya eller investera i nya lastbilar, så nu finns det investeringsbidrag både om man vill köpa en elektrisk lastbil, bränslecellslastbil, biogaslastbilar har också ett investeringsstöd. De här bilarna nu ska inte allt vara så himla Stockholmscentrerat kanske, men både el och biogas har ju också rätt att köra in i den miljözon klass 3. Så det är ju också som ett slags incitament som kan skapa värde. Just det. Och på drivmedelssidan, vad ser vi där? Nej, men lägga till att för det som har varit ett bra incitament, det här med hönan och ägget problematiken, om man ska komma ut med elektrifierade fordon som ni säljer, så måste det finnas ett nät att ladda på. Där har ju vi kunnat ta del av regionala elektrifieringspiloter som har varit ett bra stöd för att snabbt bygga upp det här nätet av ett nät som kan hjälpa den tunga trafiken att komma igång. För vi har ju sagt, för den lätta trafiken där vi väl har en 700 laddplatser idag, vi närmar oss 1000. Och där är det lätta, det tycker vi inte att det ska vara subventionerat, för det är liksom på något vis, det jobbar man på lika villkor, det är privatpersoner som har tagit ett medvetet val, men för företagssidan och för tunga sidan så behöver det finnas ett nät för att man ska våga handla det, så man kan ladda publikt också, så att man inte bara är beroende av sin hemmaladdning. Så det har varit ett bra initiativ som vi är glada att vi har haft, för det har gjort att vi har kunnat bygga så här snabbt som jag sa. På 2 år komma upp i de här 100 laddplatserna, och kanske vi har 150-200 laddplatser för tung trafik nästa år. Det hade vi inte gjort i det tempot utan det stödet. Så på så vis har det ju hjälpt till då. Robert? Det är jättebra att de här incitamenten finns och att pengar finns att hämta för att bygga laddstationer och så. Men en jätteviktig faktor att ta med sig är ju att vi som sätter fordon på marknaden måste ha kommunikationen med bränsleleverantören att det är på rätt ställen. För att där har vi lärt oss sen vi lanserade vår flytande gasbil 2018. Där hade vi en jättetät dialog till exempel med Gasum där. I vilka områden är det viktigast att sätta upp en tankstation just nu? För här har vi försäljning av lastbilar. Så att man inte etablerar en laddlösning på ett ställe där man tycker att här har det varit jättebra, men det finns inga fordon som åker och laddar.
då blir det problematiskt. Och där tycker jag faktiskt att vi allihopa har gjort ett ganska bra jobb hittills. Just det. Per, var först. Nej, jag ville bara stämma in i det, för det handlar ju även på, alltså, om vi tittar på laddstationerna, det, alltså, ambitionen med elektrifieringspiloter har ju varit jättebra, och vi ser ju att det har hjälpt själva, alltså, etableringstakten, men vi ser ju också en baksida på det har varit att alla som har sökt och kanske fått beviljat i slutändan, så blir det inte, därför det har inte funnits kapacitet på de ställena där man faktiskt hade tänkt sig att bygga, så att den läxan ska man kanske också göra, precis som du säger, att bli lite smartare när det gäller hur vi använder pengarna och hur vi skickar ut dem. Liksom. Mm. Patrik, tror du? Jo, men den är jätteviktig att haka på Volvo där. Vi hade ett seminarium här för 2 år sedan och fick då väldigt många frågor om vad kommer ni bygga, hur kommer det se ut och så vidare. Och då sa vi att det är ni som ska tala om för oss vad vi ska bygga och vilka typer av anläggningar, vilken typ av convenience vi vill ha. För vi ska komma ihåg att den delen för den tunga trafiken är jätteviktig. Att man har rätt möjligheter med hygien och mat och vila och sånt. Så att det är många delar i det där, så att vi hjälps åt både fabrikantsidan och kundsidan och vi tillsammans. Då kan vi ta vara på de här instrumenten på bästa sätt och få en effektiv utbyggnad. Just det, så det är en ökad dialog med kunderna blir en väldigt viktig del för vad ni egentligen sätter fram med de nya stationerna sen då. Precis, och det är framförallt kunderna som sitter på svaren, så att inte vi placerar ut dem här på felaktiga platser. Det här är ju anläggningar som ska stå i många, många år och tillföra marknaden utifrån de behov som växer fram. Så att just den delen är jätteviktig. Så den är bra, vi kan göra det ännu mer, skulle jag säga. Det är ju Volvo, det kanske ni alla, men jag har ju tagit del av det, så ni har delat upp den data som ni har från era system, vad kunder rör sig, som vi har använt i projekt som vi är med i, till exempel vi är med i e-charge-projektet, där vi ska visa att man kan fungera med megacharge-laddning, alltså 1000-wattsladdning, där vi tillsammans är med några aktörer här och de som bygger laddare för att kunna, och då använder man just den datan som vi har fått från er för att på det sättet hamna rätt, och sen så ska vi gå upp på 1000 kilowatt, vi ser vad det tar vägen. Vi inviger den första inom någon månad här bara, så det blir en stor sak för oss. Det är ju en del, men sen så pratar vi om det här med ledtider. Man ska prata hinder i den här, om man får vara lite lyfta det här. Så ni pekar ju på en, du pekar ju på den kanske, ja, den absolut viktigaste delen som har irriterat oss mest. Vi jobbar ju med över hela Sverige, 170 nätbolag, där det är olika processer när vi ska söka om nätanslutning. Och man vet inte innan hur lång tid det tar. Nej. Det är ett jättedilemma. Ja. Och det ligger i snitt 1,5 år. Så det är ju en stor issue. Men när det är sagt då, så betyder att vi har försökt hitta sätt att bygga runt det här. Batterilager, söka på fler anläggningar så att vi ska kunna hålla tempot. Men det är en jättefråga för att kunna hålla takten uppe. Just det, så ett standardiserad ansökningsprocess, ja, oavsett nätbolag då, är någonting som skulle påskynda utbyggnaden för mycket då? Ja, just när det är 170 stycken. Jobbar man lokalt så kanske man har kontakt med en, då lär man sig dem, men när man jobbar i hela Sverige så blir det nästan absurt ibland. Katarina? Ja, men jag tänkte tillägga att det där drabbar ju även våra kunder, för de som satsar på en elbil vill ju också förstås ha en laddning hemma för att liksom kunna räkna hem investeringen, och de hamnar ju i exakt samma situation, att det, man hamnar på kö och det kan vara olika och beroende på vilket nätbolag det är. Nej, jag tänkte bara haka på det, just det där, att det är ju viktigt för våra kunder som planerar egen laddning, så blir det så viktigt att börja i tid. Och det försöker ju vi från vår sida att hela tiden kommunicera. Men det budskapet är inte självklart alltid. Att det är liksom, lastbilen är så nära våra kunder. Så det blir ändå ofta att det är lastbilen man börjar med. Och sen så har laddinfrastrukturen blivit en sak som har fått komma lite efter. Och då märker man att det tog dubbelt så lång tid att etablera laddaren i jämförelse med att få hem lastbilen. Så det gäller att börja med det i tid. Precis, så ska man köpa lastbil så ska man kolla på laddmöjligheterna först om man köper, ja, lastbil. Ja, den ska man ju helst liksom börja kanske ett år innan, för att det är ett längre projekt. Lite grann beroende på var du bor lokalt naturligtvis och vad du tänker bygga för någonting. Men det kan bli ett väldigt mycket längre projekt. Det kan. Mikael? Jag ska nämna något också om nätverket för biogastankstationer också, som Robert nämnde där. Så vi har haft ett nära samarbete med Volvo, men även med Scania, också förstå hur marknaden ser ut. Och när gasen äntrade marknaden 2018-2019 lovade att det skulle bygga 25 stationer på 5 år. Många var skeptiska till det, men nu när vi når det här årets slut så kommer vi ha byggt 27 stationer. Så vi har liksom satt där på kartan från söder till norr. Det kommer även fler aktörer in på marknaden, vilket vi välkomnar och tycker att det är jättebra att fler
bygger upp biogastankstationer. Så att det är, vi har även också ett samarbete som vi har etablerat just nu med OKQ8, där vi öppnar upp ett samarbete där deras kort kan också fungera på gasens gasstationer, så man sänker tröskeln och access och underlättar att kunna köra på biogas. När vi då är lite ändå inne på biogas och incitament och så, där har vi haft en skattebefrielse tidigare som har varit ett viktigt incitament för att möjliggöra utrullningen av biogasfordon för att göra priset mer jämställt gentemot diesel. Hur ser du, där fick vi en liten jobbig dom för snart 2 år sedan här, och hur ser det ut där nu med den processen? Kommer vi få tillbaka skattebefrielsen, tror du? Det är ju det vår förhoppning, och jag tror alla är överens om att CO2-skatten på biogas ska tas bort. Det är ju som Anna Lusén på Svensk Biogas sa, det är ungefär som man skulle alkoholskatt på mjölk. Det är liksom inte helt rimligt. Så den måste ju bara bort. Och vi tror att den kommer att komma bort inom rimlig tid. Men det är liksom den demokratiska processen både inom EU och inom regeringen måste ju få löpa, såklart. Men vi tror att den kommer försvinna. Och med det kommer också TCO för en åkare att bli bättre och ännu mer konkurrensmässigt. Och om ni då kollar vidare, ni har redan kommit in lite på det, men finns det något ytterligare som ni önskar för att kunna liksom påskynda den här processen ännu mer då? Både bygga ut stationer eller kunna få ut fordon på marknaden? Robert? Ja, jag tycker att vi har glömt en viktig aktör i den här debatten. Nu har vi pratat om oss fordonstillverkare och bränsleleverantörer, men en av de allra viktigaste partnerserna som vi har, det är ju de kunderna som köper våra produkter. Att vi också krokar arm med dem, för att vi har en del till och med pionjärer i publiken här idag som har jobbat med egen utveckling, kan man säga, av både fordon och bränslen som man kan tänka sig att köra på. De har ju lärt sig jättemycket på den resan som vi kanske kan ta del av genom att sen då kunna sätta rätt produkt i deras närområde, så inte vi tror att vi ger dem någonting som de vill ha. Så att det är både kunderna som hjälper till och vi som leverantörer då som jobbar ihop. Mm, just det. Katarina? Ja, men just nu så är det ju ganska ofta billigare att köra fossilt än att köra hållbart. Så den ekvationen skulle man gärna se ändrades lite. Men innan vi är där så känner jag också att både vi som tillverkar och alla har ju också någon slags ett ansvar att informera att det kan få kosta lite mer i pengar just nu, men det är ändå värt det för framtida generationer, så att även ni som är åkare kan få betalt. Att vi liksom stöttar i den dialogen, att det måste få en förståelse för att någonstans, så just nu så kan det inte, behöver man betala lite extra om man är en transportköpare och väljer hållbara transporter. Men det kan ju också vara, många väljer ju liksom också stripa sina lastbilar att liksom, vi kör på grönt och sådär. Så någonting. Patrik? Precis. Jag tycker det positiva här är ju att vi säger att vi ser att alla de här olika energislagen kommer att behövas. Mm. Tidigare var det mycket domedagsprofetier kring det ena eller andra. När ska det få sluta finnas och så vidare. Nu pratar vi om egentligen det rätta. Det finns ett behov och vi är liksom mer nära, tycker jag, kunderna som du pratar. Det är ändå det som är det viktiga. Så att vi skickar den signalen att kommer man vilja konvertera till el eller till biogas eller första, kanske gå in i HVO100, så kommer de bränslen och energislagen att finnas på marknaden i överskådlig tid. Så att det tycker jag är en viktig signal att ge till alla som sitter och funderar på, ska investera i det här eller inte. De här energislagen kommer att finnas och de kommer att behöva finnas under väldigt lång tid. Johan? Jo, jag tänker det som hände vid årsskiftet med sänkning av reduktionsplikt, då är vi så står här och många, så alla som sitter här och kör bil också, vi har ju varit stolta över att vara bäst i världen vad det gäller andel förnybart inom drivmedel. Så över natt så gick vi från att spela i Champions League till att spela i Korpen. Och det är ju liksom så här ett ego för oss inom, det tycker jag är lite jobbigt, för vi vill ju vara världsbäst. Och det är klart att när vi inte har en politik alls nu som är helt tyst, det tycker jag kan kännas nästan lite provocerande. För det är ju rimligt att vi ska få veta någonting vad som ska hända när vi närmar oss det här 2027. Sen så är vi trygga här att det kommer att finnas alla, det kommer att finnas många tekniker. Ingen teknik ska få slå ut den andra. Vi tror som är så på stora spåren, kanske HVO100, högre andel förnybart och elektrifiering. Det är de stora spåren, men alla måste finnas för allt kommer behövas. Men vi behöver ha en tydligare liksom hjälp på vägen, för det är ju rimligt att man ska kunna få veta det några år innan vad som kommer att hända 2027. För det kommer att hända någonting ganska dramatiskt. Det måste göra det, om inte Sverige ska få massa böter ur EU-perspektiv och så. Just det, för når vi inte de här EU-målen, då får Sverige de facto böter. Ja, precis. Så är det, så faktiskt är det. Per? Och vi också.
Nej, men det jag tänkte säga, det som Katrin var inne på, jag tror att den delen av transformeringen vi är inne i nu, där är det rimligt att det kanske kostar lite och att det blir en läropeng som kommer skapa kompetens och som är viktigt att få ut. När vi stod här för 2 år sedan, då visste vi inte alls mycket, lika mycket som vi vet idag. Samtidigt så tror jag att vi som då tekniktillverkarna i det här fallet, vår ambition måste ju vara att vi ska använda teknikspåren till att skapa bilar, inte bara gröna men också kostnadseffektiva, energisnåla och främja ett högt utnyttjande. För om några år så är det inte okej att de här bilarna kostar mer. Då måste det måste vara lönsammare att köra och använda den gröna tekniken än den icke-gröna tekniken. Och det är oavsett vi jobbar med förbränningsmotorer, vätgas eller batteriburen el. Det måste bli liksom, någonstans så måste det vara bäst både för miljön och för plånboken för åkarna. Annars så kommer vi behöva, annars blir vi fortfarande beroende av subventioner och annat som gör att det blir liksom ingen hälsosam transformering i slutändan. Så jag tror det blir viktigt för oss som teknik nördar, och det är ju vårt verktyg. Liksom. Om du spårar lite i framtiden, hur lång tid tror du att det tar innan då de här fossilfria teknikerna är lika billiga som en konventionell diesellastbil? Alltså, jag tror att vi är väldigt, väldigt nära, om jag får kasta in en brandfackla, med tanke på att teknikutvecklingen går så fort. Om vi tittar på jag menar, både det vi redan känner till, alltså utifrån ett förbränningsperspektiv, men om vi skulle lyfta det och gå därifrån, så tittar vi på våra batteriburna bilar och den teknikutveckling både inom drivlina och batteritekniken i sig, så tror jag vi är väldigt, väldigt nära. Och vi har ju redan nu många exempel på där du faktiskt kan räkna hem investeringen på en ellastbil under förutsättning att du har ett köruppdrag som ser ut på ett speciellt sätt och att du kan jobba med de olika kostnadsdrivarna i TCO-kalkylen liksom, på ett vettigt sätt. Så det går absolut. Jag tror att det är jätteviktigt att inte testera sig blind på prislappen på bilen, ja, utan verkligen titta på kalkylen över livslängden på hur mycket, eftersom en elbil, när du säger att det kommer vara jämnt, så handlar det mer om hela TCO-kalkylen. Oh ja, definitivt. Det handlar ju om bilens livscykel, alltså hur, och det totala nyttjandet. En kort fråga till er drivmedelsleverantörer då. När tror ni att ni säljer den sista fossila droppen? Det var ja, men fråga. Jag kan börja. Vi ska vara koldioxidneutrala 2035, så då kan man säga från det datumet så gäller ju det. Så senast 2035. Ja, så är det. Johan. Ja, det här är ju trixigt. Vi har ju pratat mer och mer förstås om Sveriges totalförsvarsperspektiv, vad kommer att krävas för olika enheter runt om, och idag så fungerar inte det. Alla biodrivmedel som i försvarets maskiner till exempel, så det här är en jättesvår fråga. Så jag måste nog säga att det jag tror att jag tänker det senare än 2035, men så snart som möjligt så vill vi göra det. Mikael? Vi har redan för något år sedan, innan det här CO2-skatten på biogas kom, så var vi redan uppe på en nivå långt runt kring 95% biogas som vi redan sålde, och 5% var endast naturgas. Sen har det backat lite grann naturligtvis då, men vi tror att det, när biogasskatten försvinner, eller CO2-skatten försvinner på biogas, tror vi att vi kan återgå däråt. Så inom några år tror jag att vi kommer att nå det målet för transportsektorn hos oss. Mm. Finns det tydliga beslutade mål också inom EU? Från 2040 så är det 90% lägre CO2 som gäller, så att för den tunga trafiken. Så de långsiktiga spelreglerna finns ju nu. Just det. Så det är bara för oss att anpassa och ställa om och göra den här bryggan så relevant och bra som möjligt. Mm. Ja, då har vi kommit till slutet på det här panelsamtalet, och bara jättekort tänker jag ge er ett sista ord, bara så ett medskick till åkerier, något att tänka på. Jättekort så, varsin sak så, tänk på det här innan ni väljer ett fordon. Robert? Jag skulle säga, utvärdera er körning och titta på totalekonomin och utifrån det då välja rätt drivlina. Och även om man till exempel tar en typ av drivlina, så är inte det att man måste ha den i 10 år. Det finns ju en eftermarknad som man kan sälja bilen vidare till när man känner att man är klar med den bilen egentligen. Tack. Katarina? Ja, men då skulle jag vilja skicka med, våga testa och prata med oss tillverkare och försäljare av fordon för att få en bred bild.
vad som finns. Ni kan hjälpa till med vissa delar i det här övervägandet. Per? Jag instämmer i de två första, och sen skulle jag vilja säga, till skillnad från när vi stod här för ett par år sedan, idag finns det massa med early adapters som har varit ute tidigt, tagit en risk, tagit risken både två och tre gånger, köpt elektriska lastbilar, de har etablerat egen laddinfrastruktur, de har både goda och dåliga exempel. Ta del av den nyttan, det finns massa med kunskap där ute idag som vi inte hade för 3-4 år sedan, som är, jag tror är väldigt värdefull. Jättebra tips. Fråga om råd. Vi pratar om konstiga förkortningar, EU-förkortningar, ganska komplicerade regelverk. Tekniker kommer att gå och politiska beslut, men fråga om råd. Vi har en fantastisk säljkår som ni kan besöka montern där borta som kan hjälpa till och ställa frågor och värdera sig utifrån det man får veta. Så att fråga, tänker jag. Vi hjälper gärna till. Patrik? Ja, nej, men som jag var inne på förut, vi tar gärna mer dialog med kunderna direkt, så vi etablerar oss på rätt ställen med rätt energislag. Vi kommer ju ha HVO100 över stora delar av vårt nätverk, men även elektrifieringen och laddning för tung trafik bygger vi ut kraftigt. Så öka dialog så vi bygger rätt. Mm. Mikael? Biogasen, den har så många samhällsnyttor. Det är verkligen cirkulär ekonomi på riktigt. Vi hanterar avfall i samhället, producerat bränsle, där restprodukten blir ett gödsel som går tillbaka till våra åkrar. Den har så många nyttor och den är, finns, och den finns här och nu, och den är ypperligt bra. Tack så mycket. Och då skulle jag vilja tacka alla er i publiken som varit här och lyssnat, och ett stort varmt tack till de här paneldeltagarna som varit med och berättat här om hur vi ska göra för att ställa om här. Så stort tack! Tack.